And there's Kill Spilling. Still alive. Woo! Okay, let's go. Jag sätter den på nästan max volym. Wow. Okej, det där blir nog bra. Det var typ allt jag kunde av den låten. Alltså med vänsterhanden. Med höghanden är det bara så här. Får se. Så, nu kommer en liten bonus också. Jag bara älskar den här låten. Jag tror nog du också kommer gilla den. Vänta lite. Okej, lyssna nu. Oj, spelar den fel. Oj. Ah, shit. Och det är allt jag kan med komp. Okej. Ses på Steam.